då rätt rolig? Nu tar antingen är jag rolig eller så. Work it, Andersson. Det känns mer med en opsklass. Lite dagis. Martin, dra! Har du ADHD? Ja. Lite damm. Jag tycker om röda prislappar. Det är väl inget konstigt? Jo. Jag älskar att du inte skäms över det. Det är inte så många, tror jag, som skulle hoppa in i den här bilen och säga att man gillar röda prislappar. Va? Nu tror jag att du har umgås med fel människor. Hörru du, din jävla slipsfitta. Får du lägga av med den här jävla skiten och stoppa ner de där grejerna i fickan?